och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag står jag här med Morran. Klockan är 9:55 och Nalle står här bredvid mig och surar också. Han vill egentligen ut i hagen. Men om vi tar ut Nalle i hagen så kan vi inte hantera Morran. Så han får stå här nu. Och ni kanske märker det också att jag har inte vanliga kameran utan jag har min gamla Lega igen. Det är för att jag tycker att det är så mycket lättare att filma detaljer med den. Alltså sen är det mindre, det är klart det är lättare att vlogga med den, men det blir inte lika bra kvalitet och vi gillar kvalitet. Så därför föredrar jag väl egentligen att vlogga med den andra. Men idag känner jag att jag vill filma riktigt detaljerat och då tar vi lilla Lega. Morran är helt galen, helt vild som ni ser här. Hon håller på att explodera. Eller inte, hon håller snarare på att somna här. Och Dolly står här bakom och hon verkar leta mat eller någonting. Hej Dolly! Det är bara Nalle som är taggad på att gå ut i hagen, kanske. Ja, nu råkade jag vrida skärmen lite snabbt här, så nu är den ännu mer trasig än innan, för den här kameran är egentligen jättetrasig, men ja. Oj, nu måste jag ladda den också. Men vilken tur att jag ska rida nu då, kan jag passa på att ladda den. Perfekt! Så ja, Morran ska i alla fall få hoppa lite idag. För att senast hon hoppade var för en vecka sedan när det var tävling i Södertälje. Och sen så ska jag fota lite bilder också till ett samarbete med Stockholm. Så hon har fin schabrak här på sig. Och ska få på sig luva och jag ska få på mig en annan tröja. Ja. Men nu tar vi och tränsar Morran och drar ut och hoppar. Så nu tänker jag att nu får ni se lite ridfilmer. Så där, nu har kameran laddat och Morran är hoppad. Hon har varit lite bångstyrig här nu i 2 dagar. Går åt det hållet hon vill gå åt. Springer i den takt hon vill, springer i, stannar inte när jag ber henne stanna. Och hon håller på. Men där ser ni dem i alla fall ute, Nalle och Morran. Jag släppte ut Nalle i sjukhaget bara, för jag ska rida honom efter, men det är så tråkigt att stå i boxen. Så jag släppte ut honom där. Och här har vi Brollan, så ska jag göra samma sak som Morran. Åh nej, nu har jag förstört skärmen igen så. Nej men Dolly, vad gör du? Här står mamma och mockar också. Hej hej! Ja. Hon mockar till Morran. Ja, och nu va? Nu är Nalle. Och nej men, vad gör du? Dolly, snälla. Alltså, ja.
Jag har i alla fall borstat Olly och ska bara ta och sätta på henne benskydd nu. Och sen så ska hon ut och hoppa och göra samma sak som morgonen gjorde. Så jag sätter på henne benskydden. Just det, klockan är 10:05. Nu har klockan hunnit bli 10:05. Och jag får se Nalle också. Jag red honom på fältet, åkerna borta. Så jag hade liksom ingen som kunde filma. Men jag hoppas att det går bra ändå. Han var jättefin och pigg, glad. Tyckte det var kul att springa på åken. Och sen imorgon får vi se om han kanske får skutta lite eller... Och det blir dressyr på banan bara. Men som sagt så mockade ju mamma förut. Så alla boxarna är mockade. Och sen så har jag gjort hinkarna. Så här har vi dem. Klara med protein, müsli, salt, B-vitamin. Äter morran. De andra äter allt det där fast ingen protein. Och nu håller jag faktiskt på att göra vattenhinkar. Men det kanske ni hör för att det låter lite... Det låter så här. Jag stör den. Ja. Och jag har även gjort hörpåsar. Alltså jag glömde filma det. Jag vet inte vad som hände. Jag gått och lyssnade på musik och bara glömde bort helt. Men här är hörpåsen i alla fall. Och nu så ska jag bara ta och sopa upp allt det här från golvet. Sopa in det i någon box tänkte jag. Och sen bajsade Dolly på gången. Så det är bara lite skit som jag ska sopa upp på den här svarta saken här. Sopskyfflar grejen. Jag vet inte vad det heter. Så ska jag jämna till det lite i boxarna och göra det mysigt. Och sen så ska jag faktiskt dra in, äta lunch och duscha. Och sen ska jag till Täby centrum och träffa en kompis och göra fransar. Ja, det är typ det. Så jag tänker att nu sopar jag här. Ja.
då, nu är hela stallet klart. Så jag ska in och äta lunch och duscha. Och vi hör faktiskt när jag kommer hem sen, tänkte jag. Hej på er, nu är jag hemma igen och jag sitter här i min obäddade säng. Because it's never bäddad, because då får det en kvalster. Jo. Det är inte bara därför den inte är bäddad. Kanske har lite mer tänkt orka också. Men, ja, okej, jag har varit hemma ett tag. Klockan är 20:10, varför ska man ljuga liksom? Herregud, jag tror jag kom hem vid 6:30. Oj, jag trodde Ylfa var uppe, men det var inte. och... jag har... vad har jag gjort? Jag ätit hundarna mat, jag ätit middag. Jag har kollat på tv. Jag har inte gjort så mycket faktiskt. Jag har inte klarat stallet på förmiddagen. Så jag har varit ledig här nu. Jätteskönt. Men jag tänker... alltså... jag vet inte vad jag snackar om. Jag har ställt en frågegrej på Instagram, så jag sitter och svarar på frågor just nu. Och jag tänkte svara på typ 3, 4, 5 frågor här också. För att ni gillar dagens fråga. Och ni gillar när jag svarar på frågor. Så jag tänkte svara på lite frågor. Alltså förlåt, jag är så virrig. Jag vet inte varför jag är med. När fick du din första ponny och hur avancerad var du då? Jag fick min första ponny när jag var 8. Och jag var inte alls avancerad. Jag hade gått på ridskola i 4 år kanske och haft några medryttarhästar. 2 medryttarhästar. Vad ska du bli efter studenten? Jag vill jobba med hästar på heltid. Och det är det jag ska satsa på. Yes. Kort och gott. Det är bara hästar som gäller för mig. Jag ska ha gymnasiekompetens och sen så är det bara ute i stall. Och jobba med hästar. Och ta mig så långt jag kan. Okej, jag har fått ett ultimatum här. 1. Sluta äta sushi. 2. Sluta rida. De håller mig... eller jag håller de här 2 sakerna ungefär lika hårt. Eller nära hjärtat. Men det får nog bli att sluta äta sushi faktiskt. Tyvärr. Den är jobbig, men... måste man välja så måste man. Kan du testa att hoppa 1,50 i en video? Jag tror det finns... jag har hoppat 1,50... och jag tror att jag vloggade den träningen. Så i så fall finns det redan här på YouTube. Okej, jag vill svara på lite fler frågor. Hur går det med Arnold? Vem fan är Arnold? Vem av dina hästar är mest fotovänlig? Dolly skulle jag säga. För hon alltid gör den framåt och hon har ett väldigt gulligt ansikte. Okej, jag hittade inga mer spännande frågor som jag typ inte har svarat på Instagram. Eller jo, jag hittade några frågor. Men det är frågor jag redan svarar på. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Vänta, sa jag gillar den här videon. Ja, i alla fall gör det. Och glöm inte att prenumerera. Och så ses vi i nästa video. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då! Smile.